Blev ni skrämda? Eller var det bara roligt? Skräckkomedin Det egendomliga huset har på måndag premiär på Erik Ruts kulturhus i Höganäs. Och då finns det chans att uppleva både skräck och skratt. Alltså, den är inte så där mycket skräck. Det är mer skratt och roligt och så. Så det är mer skratt än skräck? Ja, det är det. Hela vårterminen har ungdomarna repeterat tillsammans med dramapedagogen Lotta Korts. Pjäsen handlar om en pappa och hans två barn som ska ut och tälta, men istället hamnar i ett spökhus. Men varför en skräckkomedi? Därför att det är roligt när det blir läskigt. Och sen har vi en dansgrupp som ska vara med och de gör grymt fräcka zombidanser till. Så det passar väldigt bra med musiken. Och just i den här åldern, i årskurs 5-6, så är man mycket intresserad av skräck och mysterier. Så det ligger de nära till Hansa spelare. Och det är lite roligt och lite läskigt och lite allvarligt på samma gång. Lotta Korts regisserar de unga skådespelarna under genomdraget. Hon är imponerad av deras insats. De är otroligt kreativa och galna och hänger med på alla tokiga idéer man har. Och har väldigt mycket roliga idéer själva om hur man ska göra och inte ska göra. Och nu är det ju svettigt att få ihop det till på måndag. Det är stressigt nu. Ja, det är alltid stressigt på slutet. Och det ska det vara.